Jag väntade på att lektionen skulle ta slut och gick tyst runt och ställde frågor om Siri Larsson. Kursdeltagarna log vänligt men förklarade att de bara gick på lektionerna men annars inte hade något med varandra att göra. De sneglade på varandra och fortsatte med sitt avbrutna arbete. När lektionen var över sa de hej då och lämnade snabbt klassrummet som en överårig skolelever som försvann ut på rast. I korridoren saktade en av damerna in, tvekade en stund och vände sig sen mot mig. Jag gick fram till henne. Esko och Sirje var vänner på något sätt. De pratade ofta, i början och i slutet av lektionen. Slog många gånger följe också. Bor inte Sirje i Baggböle? Hon tog bussen hem, jag vet inte om de slog följe ända bort till busshållplatsen, viskade damen halvhögt, belåten över hur insatt hon var. Esko, den äldre mannen i bakre delen av salen, frågade jag. Nej, det är Unto. Esko Turunen är mycket yngre, rättade damen. Jag tror inte att det var mer än så, poängterade hon. Jag anade att hon knappt kunde bärga sig till nästa veckas lektion, när hon skulle kunna anförtro sig åt de andra. Hon skulle säga att det allt gällde något mer än bara oljefärger, det där mellan Sirje och Esko. Det var rent av en här och ställde frågor om det. Esko Turunen, fastställde jag. Råkar ni veta var den här turnen bor? Damen skakade först på huvudet, men kom sen på något. Rotade fram en anteckningsbok ur väskan och ur den ett pappersark som hon räckte till mig. Det var en kopia av en namnlista över kursdeltagarna. Jag kände igen Sirje Larssons lilla och jämna handstil. Hon hade skrivit upp sin adress och numret till såväl den fasta telefonen som till mobilen.